Jag tänkte berätta om det här projektet som vi precis håller på att avsluta som heter Accelererad omställning till fossilfria transporter i skogssektorn. Jag heter Olle Olsson och jobbar på Stockholm Environment Institute, SEI. Men det är absolut inte bara jag som har jobbat med det här projektet utan vi har varit ett stort team både från SEI och Skogforsk som har varit huvudsakliga utförare. Men sen har vi haft ett väldigt stort, stor hjälp av våra partnerföretag och partnerorganisationer. Einride Södra, SCA, Skogsindustrierna, Sveaskog, Billerud, Korsnäs. Mycket tacksamma för finansiering från FFF. Syftet med det här projektet har varit att identifiera och så att säga, konsekvensberäkna både avseende på kostnader och växthusgaspåverkan. Olika transportlösningar för att möjliggöra fossilfria vägtransporter av biomassa, alltså skogliga råvaror kan man säga, och även färdigvaror i samverkan med industrin. Och poängen med det här är att försöka påskynda innovationer för att nå våra klimatmål om nollutsläpp från transporter till 2045. Och man kan säga att den vägledande frågan vi gick in i här var som att vilka alternativa lösningar för att nå de här fossilfria transporterna bör testas i konkreta demonstrationsprojekt. Och sen så nästa fråga, vilka bör kanske analyseras på annat sätt. Det tycker jag vi har kommit fram till. Jag tänkte bara gå igenom kort vad vi har gjort från det. Lite bakgrund, så skogsnäringen är ju Sveriges största transportköpare och man transporterar i runda slängar 6,5 miljard tonkilometer och det är bara den skogliga biomassan, det vill säga timmer och massaved och skogs och flis och så här som kommer från skogen och transporteras mellan industrier och det är alltså exklusive färdigvaror. Men det redan där så är en betydande mängd och man bidrar ungefär med en halv miljon ton CO2 i utsläpp då. Och det kan väl jämföras med att jag tror det är runda slänga 15-16 miljoner ton totalt från transporterna. Så det är en ganska betydande andel. Och vad vi har gjort för att försöka analysera det här, bara för att ge projektets upplägg då. Vi har haft en ganska löpande dialog fram och tillbaka mellan oss på utförarsidan, forskningsinstituten och våra partnerorganisationer. Så vi började med att vi kom fram till att vi skulle analysera det här inte bara från en typ av sträcka, för det är inom skogsnäringen och det är någonting som har blivit klart för mig under det här. Det finns ju väldigt många olika typer av transporter. Det är ju dels här som är från skogen, direkt från skogen till industri, men också internt inom industrin, och det kan vara från terminaler och så här. Så vi, ett första steg var att välja ut vilka typsträckor vi skulle kolla på. Ett annat steg var att vi skulle kolla på vilka tekniker som vi skulle använda eller analysera. För att det finns ju, även här så finns det en ganska bred palett av olika tekniker att analysera för att nå fossilfrihet. Så vi hade först det här arbetet i början, liksom kombinera på vilka typer av typsträckor ska vi kolla på, vilka typer av tekniker ska vi kolla på. Och så hade vi en workshop där vi diskuterade det. Och sen så baserade på det så har vi sen gått in och gjort en kvalitativ och en kvantitativ analys med avseende på kostnader, klimatpåverkan och kvalitativa aspekter. Och sen så har vi då gjort en slutrapport som är ganska klar, men som inte är publicerad än, vad jag vet. Så. De teknikalternativ som vi har valt att fokusera huvudsakligen på, det är dels några olika biodrivmedel, HVO100, som är ett drop-in dieselbränsle kan man säga, som i princip går att använda utan några modifikationer till motorn. Vi har kollat på flytande biogas, eller LBG, som är ett bränsle som också används i allt högre grad inom lastbilstransporter. Batterielektrifiering. Och alla de här tre första har vi gjort både kvalitativ och kvantitativ analys. Så vi har räknat på kostnader och vi har räknat på växthusgaspåverkan. Och sen så gjorde vi också i en intervjustudie för att komma med medan på slutet, då tog också med batteri, eller vad säger bränsleceller, eller fuel cell electrification och elvägar. Så det kommer lite grann in på senare. Men där kommer vi också, Anders sen kommer att prata mer om den där, liksom den mer kvantitativa analysen på bränslen. Ganska schysst komplettering. Men bara för att ge en översikt vilka transportflöden som vi ser i skogsnäringen. Så det här är väl ungefärlig översikt av vad som finns. Alltså vi tänker liksom själva skogsbruket här borta. Kapar ner träden och så lägger de ofta på ett avlägg. Transporteras antingen direkt till industrin. Den kan transporteras till en järnvägsterminal
varifrån de ja, transporteras med järnväg till en annan plats och sen därifrån den här terminalen till industri. Det kan också vara industriinterna transporter, om till exempel ett stort kombinat som finns på exempelvis på Värö utanför Varberg, så finns det ett stort anläggning som Söder har med både sågverk och massabruk, och det kan vara industriinterna transporter där och även transporter sen slutligen från industrin till marknaden. Och vad vi har kollat på huvudsakligen det är den här varianten från skog, direkt från skog till industri. Här har vi kollat på tre olika case, olika avstånd med 50, 80 eller 120 kilometer. Sen har vi kollat från terminal till industri och där är betydligt kortare avstånd, kanske uppåt 1-2 mil. Och sen det här industriinterna transporterna som rör sig om, ja, det är under en mil och kanske några kilometer. Bara för att berätta lite grann om resultaten på det här då, så jag tänker mer om dels kostnader då vi har gjort en total cost of ownership-analys. Vi har tittat på växthusgasutsläppen, well to wheel, och vi har också undersökt de kvalitativa aspekterna. Och det handlar mer om de kvalitativa aspekterna, det handlar mer om att liksom förstå, okay, men vi kan räkna på det här och vara fram siffror, men vad finns det liksom praktiska eller liksom mer hinder som är i, eller aspekter som är svåra att fånga när man räknar på, liksom, kopplat till direkt implementering. Jag tänker inte gå in djupare i TCO-analysen, utan det kanske vi kan gå in med frågor sen, men bara för att en översikt så har vi liksom valt de här typflödena som vi har valt, de tre olika fallen och de tre olika alternativen när vi kör direkt från skog till industri. Vi har förenklat det och gjort lite antaganden, både när det gäller de här typflödena och sen titta på vilka olika teknikalternativ vi har. Identifierat nyckelalternativ eller nyckelparametrar som ska in i modellen. Och sen så har vi anpassat det här, kan man säga, för varje case, då, varje typ transportflöde. Och kombinerat det med ja, andra faktorer som bränslepriser, elpriser, olika typer av kostnader för infrastruktur och så. Och sen så har det trillat ut lite olika resultat som jag tänkte berätta lite om. I den analysen som vi har gjort så har vi hittat, vi får lägst totalkostnads eller total cost of ownership per batterifordon i de tre första typfallen, eller fyra första typfallen. Då har jag då sett de här tre direkt från skog till industri som tre olika fall. Det första här är då man åker inom en industri och här har vi då att batterierna, batterialternativet är betydligt lägre kostnad. Detsamma ser man även här i när man kör från terminal till industri. Så, men när vi börjar närma oss de här längre och mer komplicerade flödena, då blir det mindre skillnad mellan batterialternativet och de här förbränningsmotorbaserade alternativen. Man kan säga att skillnaden i den totalkostnaden, det minskar ju med svårare typflöden. Med svårare typflöden innebär det till exempel att man, om man kör de längre sträckorna, då kanske man måste, det räcker inte med att man säger batterialternativet funkar bäst om man kan ha ett flöde som synkar bra med att man kan ladda under tiden att föraren också tar en paus i vanliga fall. Så att om vi då måste ha en extra paus förutom för att ladda, förutom den här matpausen eller så, då blir direkt ekonomin lite lidande. Om man jämför sen mellan TCO mellan dieselfordon och den här flytande biogasalternativet, då är totalkostnaden ganska liten. Skillnaden i totalkostnaden är ganska liten. Och här finns det massor jag kan berätta om i detaljer. Om vi kollar på klimatprestanda så ser vi att alla de här alternativen egentligen till dieselalternativet ger betydande klimatvinster. Och det är gäller såväl för HVO100 som för elalternativet och för flytande biogasalternativet. Och här ska jag säga då att det här är liksom en övergripande analys. Här har vi inte kollat på de enskilda fallen. Så vi inte, det här gäller, man ser inte här skillnaden på liksom typ flödesnivå. Så att det är liksom
inte så att det finns en växthusgasanalys för de industriinterna transporterna eller en växthusgasanalys för transporterna direkt från skog till industri. Utan det här är liksom en sorts övergripande genomsnittsbild. Och en generell grej kan man säga med batterifordonen är att de har en betydligt högre inneboende klimatpåverkan. Och med det menar man då alltså från tillverkningen av själva fordonet. Det finns ju sånt inneboende klimatpåverkan från alla produkter och alla lastbilar. I form av hur stålet är tillverkat och så. Men den är lite högre för batterierna just på grund av batterierna som har en inneboende klimatpåverkan. Den är också något högre hos flytande biogas, men där är skillnaden betydligt mindre. Och den, bara för att förtydliga så ser man också, vi har lagt till två stycken el-case här då. Bara för att förtydliga hur skillnaden blir beroende på vilken elmix man har, det vill säga alltså hur elen som går in i den här lastbilen har producerats. Det som vi ser som är el-låg här, det är då en svensk-nordisk elmix som har väldigt låg klimatpåverkan tack vare att det var väldigt mycket förnybart och kärnkraft i det nordiska systemet. Men bara för att ta som en kontrast så tog vi också en här då, polsk elmix för drivningen och även för tillverkning av batterierna tror jag. Och då ser jag att det blir en betydligt värdekalkyl. Så det är en väldigt viktig aspekt att ha med sig in i det här. Att hela poängen med elektrifiering bygger ju också på att vi har konstant förbättring av klimatbestanden på den el som vi använder. En aspekt som vi kan titta på här borta, det är då att även inom det här flytande biogas så kan det variera ganska mycket beroende på vilken typ av biogas man har. Och den här lägsta som vi har med här som heter rötning, det är alltså om man rötar avloppsslam eller hushållsavfall eller kompost. Och då får man ju väldigt låg klimatpåverkan. Men om man sen går över till att använda till exempel förgasning av skoglig biomassa, då blir det betydligt högre påverkan. Och den som, jag tror faktiskt, mixen som används idag huvudsakligen som LPG, det är en blandning av naturgas och flytande biogas. Så jag tror att det är huvudsakligen naturgas och då får man ännu lite högre klimatpåverkan. Men även här är det såklart att poängen med det här är ju inte att vi ska köra på naturgas 2045, utan att du ska liksom gå mot de här lägre alternativen. Vi gjorde också en intervjustudie då vi tittade på det, för att jag menar, en del av det här är ju liksom lite teoretiska aspekter. Det finns ju idag inga batteritimmerbilar till exempel, så vi har ju behövt göra antaganden och det finns inte heller några 64 tons flytande biogaslastbilar, så att där är ju liksom i någon mån en lite skrivbordsstudie, och då är det frågan då att vi försökt förstå lite grann, okej, men det här har vi kommit fram till. Vad är det för steg som behöver tas och vad finns det för hinder för att gå då till liksom, implementering? Då gjorde vi intervjuer med ett 15-tal personer som har expertis inom olika delar av systemet, både från liksom, användningssidan, från åkerisidan och experter på de olika teknikerna. Och försöka förstå vad finns det för möjligheter och hinder med omställningen och vad finns det för hinder som kan överbryggas. Då tänkte jag gå igenom dem bara så här, per teknik då. Om man kollar på HVO100, det är ju liksom, teknikmässigt så är det väldigt enkelt då, för det är egentligen bara att använda samma körmönster och samma fordon som tidigare, och det är liksom hela poängen med att det är ett drop-in bränsle. Den finns det frågan kring bränsleförsörjningen och kanske framförallt kopplat till den här politiska diskussionen kring biodrivmedel, där det är, den går ju fram och tillbaka, men den har liksom en tendens att inte riktigt reda upp sig. Det finns problem, men det finns frågetecken kring huruvida man får skattebefrielse för olika typer av bränslen och i vilken tidsrum man har. Just flytande biogas och sin sida är också ett biodrivmedel, men där har EU gett Sverige en skattebefrielse i 10 år framöver. Det är fram till 2030. Så där finns det lite mindre, de frågetecken lite mindre. Där finns det frågetecken kring motorstyrka. Går lastbilarna att bygga tillräckligt starka? Hur är det med tankinfrastrukturen? Det måste byggas separat infrastruktur för att tanka. Och behöver också en inhemsk produktion av bränsle. Dels är det här med att nu går det mycket på naturgas. Och sen så om man kollar på biogasen nu, så är mycket av den biogas som används i Sverige importerad från Danmark. Men annars så tror man att det går att göra liknande körmönster som dagens system.
Batterilastbilar, jag, det är ju, kan man säga, i andra änden jämfört med HVO. Det kräver en ganska stor systemomställning. Det är också en ganska stor inköpskostnad, och hela kostnadsstrukturen med batterifordon bygger lite grann på att det har väldigt hög kapitalkostnad, men sen så har det väldigt låga driftkostnader, idealt om det är låga elpriser. Men också att du behöver bygga upp en separat laddinfrastruktur. Du måste kanske tänka lite annorlunda kring körmönstren. Att det kanske behöver vara lite mer uppstyrt, att man har specifika körmönster, kanske lite mindre flexibilitet för föraren, vilket också kan vara positivt, man har inte så mycket stress att förhålla sig kanske. Bränslecellslastbilar, och då kallar vi det för FCEV, vi tycker Fuel Cell Electric Vehicles, vilket är att man ser på det som en sorts elektrifiering. Och det är inte lika stor omställning som batterilastbilar, för det kommer ha en ganska lång räckvidd. Med frågetecken kring att tekniken blir tillgänglig, och även där en laddinfrastruktur då, eller en tankinfrastruktur. Slutligen elvägar, som i våra diskussioner och intervjuer ses som ett ganska bra komplement till batterielektrifiering, om du kan till exempel ladda under färd, köra med elvägarna som under drift. Ja, du kan ladda, gå på den sträckor om du kör ute på motorväg till exempel. Men det blir mindre flexibilitet, och det finns en viss samhällsekonomisk utmaning där, och frågetecken liksom huruvida den här tekniken kommer anammas av marknaden. Så sammanfattning då. Alltså, de här TCO-resultaten vi har fått fram, de är baserade på vissa antaganden, och en del av dem är osäkra för händelse av tid. Batterikostnader har gått ner jättemycket, men även liksom elpriserna har varierat ganska mycket, som vi ser senaste veckorna och månaderna. Och det är ju, även inom Sverige så är det ganska stora skillnader. Då, som högst har ju varit nere i södra Sverige, så har ju priserna varit uppe på 2,50 mitt på dagen för några dagar sedan. Medan det kanske ligger i längst upp i norr, kanske runt 30-50 öre. Så den där faktorerna kommer också spela in. Men en fördel om kommer just batterilastbilarna, i och med att kapitalkostnaden är så stor där, så när vi har känslighetsanalyser, så skillnaden i elpris har inte superstor, så stor genomslag som man kan tro, även om det ska påverka. Utan där tror jag problemet handlar mer om att få till den här systemomställningen och garantera de här mer kanske komplicerade körmönstren, att få in laddningen. För poängen som vi har tänkt här är att du har ett, istället för att smacka på ett gigantiskt batteri och sen tvingas dra ner antalet eller mängden last du kan få på den, så har vi gjort ett mindre batteri, men att du har ett mindre batteri men att man måste ladda oftare, och det bygger på att du har en utbyggd laddinfrastruktur som också laddar snabbt. Alltså det är liksom inga såna här nattenladdare, utan du måste ha stor effekt inne. Och så kan man tänka lite olika kring styrmedel. Så HVO, det är som att det kommer liksom, det är alltid lite dyrare. Det kommer alltid vara dyr. Du använder liksom samma utrustning som du använder i diesellastbilen, men du har ett bränsle som är dyrare att tillverka. Och förmodligen kommer vara det. Jag ser inte riktigt hur man kan få HVO att bli liksom billigare än att tillverka liksom bara på en diesel. Så du kommer behöva ett långsiktigt styrmedel som styr dit. Fördelen med batterilastbilen är att eller batterialternativet är att du kan på sikt få ett alternativ som är billigare i drift, just tack vare att batterilastbilen är så mycket mer energieffektiv och förmodligen har en del andra kostnadsfördelar också. Så där är det mer om att liksom överbrygga det för den här till systemomställning. Men det är ju inte så att det är en piece of cake, utan det kommer också vara, det är också så komplicerat. Men det är lite olika typer av utmaningar. Och sen så LBG då kanske ligger någonstans mitt emellan, där du dels har kanske bränsle som i alla fall om du ska ha stora volymer kommer kosta en del, och sen så också ha en del liksom systemomställningsaspekt. Men sen så är det viktigt att analysera liksom hur affärsrelationerna fungerar. Ska man bli olika typer av relationer mellan transportköpare och transportsäljare på åkerier? Om man går över till byta teknik. Ska du ha en batterilastbil till exempel, så bygger det lite grann på, ekonomin bygger på att ha ett högt utnyttjande. Så att om du vill kanske som åkare inte köpa in en batterilastbil och sen vara osäker på hur mycket du kommer att köra den, utan den behöver gå väldigt mycket för att den här kapitalkostnaden ska kunna slås ut på så många, många mil som möjligt. Och körmönster som jag pratat om, och sen så förarrollen också, om du byter mellan de olika teknikerna, som inklusive då om vi går in på automation i olika nivåer som kanske inte är
direkt applicerbart på de här skogliga transporterna från skog till industri, men väl skulle kunna vara möjligt på industriinterna transporter, absolut, och kanske också på de här korta terminaltransporterna som jag tänker med. Och vidare studier som jag tänkte, dels av vår fråga var ju så här, vilka ska testas i praktiken i demonstrationsprojektet, och tycker jag absolut att det här terminalcaset och det industriinterna ska bara testas i praktiken, för det ser inte som att det finns någon superstor teknisk hinder. Men däremot när det gäller att få ihop den här stora, förstå hela systemet kring industristyrkeförsörjning, då måste man göra mer skrivbordsanalys och försöka se hur det här virkesflödet ser ut ur ett år och vad som behöver fungera. En fråga som jag funderar på fortfarande är hur kraftuttagsapplikationer kopplat till kranar och så här funkar både med batteridragsbilar, med vätgas och med LBG. Och sen så är en fråga kring underhållskostnader där jag sett en studie på elbilar där man säger att ja, men det kommer ungefär 40% mindre underhållskostnader. Men det är liksom frågan hur det ser ut. Är det, liksom, är det när allting är färdigutvecklat? Är det en övergångsfas? Så där tänkte jag stanna och sen så lämnar jag över till Anders och får berätta lite mer. Och jag kanske kan nämna det också att vi har gjort liknande analyser. Vi har inte helt synkat alla parametrar i världen i Anders och jag. Så vi upptäckte när vi snackade sen igår att vi har inte använt helt lika indata. Så att när Anders presenterar siffror på totalkostnadsanalys så är de inte liksom direkt jämförbara med våra kostnader. Så, men vi ska ha en uppföljande date och se till så att vi synkar det här bättre. Men det har liksom varit två parallella projekt. Så, nu ser jag att Niklas har dykt upp där i skärmen, så då tar jag och tystnar och lämnar till Anders. Tusen tack, Olle. Anders, då får jag gärna be dig slå på kameran. Det har kommit in väldigt mycket frågor här till dig, Olle. Och tanken är ju att Anders ska få hålla sin presentation också i och med att de är så parallella som de är i och med att Anders har tittat lite mer på bränsleceller. Så återkommer vi till en frågestund där jag försöker fånga upp de här frågorna till er efter Anders har hållit sin presentation. Härligt, Anders. Ja, då ska jag ta och starta min presentation här. Jag kommer ju från RISE och har hållit på med bränsleceller i många år, och nu har jag fått glädjen att leda det här projektet då som heter H2 Timmer, vätgas som alternativ för skogsindustrins transporter, en jämförande studie. Och man kan säga att tanken är ju att vi ska jämföra våra resultat med resultaten i Olles studie. Så vi har en del synkning att göra, jag och Olles, för att nå fram till det. Men jag kommer också att presentera lite mer. Vårt projekt började alltså 1 oktober förra året och inte färdigt förrän sista december i år. Så de resultat som jag kan presentera idag är preliminära och vi har en hel del kvar att titta på. Vi har en ganska stor projektgrupp, det är vi på RISE, och sen har vi med oss ett par systemintegratörer, Euromekanik och Nilsson Energy. Vi har Volvo, tre olika bolag med oss. Vi har ett antal skogsbolag här, Stora Enso, Smurfit Kappa. Anders, ja? Vi ser inte din skärm bara, så att du är medveten, ja, förlåt, om det. Då har jag missat det. Oj, oj, oj. Avsluta. Då får jag börja om. Knasigt. Där. Nu då. Där ser vi att det börjar hända någonting. Där ser vi din skärm, Anders. Toppen. Nu ska vi se här. Nu ser ni min skärm. Jajamän. Jag ber om ursäkt. Då får vi ta ner. Jag tar man bort den där. Jag gör den. Där. Ja, i alla fall. Så är det ett antal
pappersmassa och skogsbolag med oss. Och vi har även med oss skogsindustrin och energiforskning i teamet, vilket är väldigt kul. Och från RISE då så är vi en grupp från divisionen för säkerhet och transport, men även samhällsbyggnad och bioekonomi. Så att vi är ett ganska brett team som har jobbat med det här. Bakgrunden är ju att timmertransporter ger cirka 10% av utsläppen från lastbilar. De är ganska tunga och de går i varierande miljöer och det är mycket körning. Och det är utmanande med att hitta en hållbar omställning som vi hörde Olle prata om här. HVO kan betraktas som en bristvara och batterier är tunga och har lång laddningstid. Men då är möjligheten att ta in vätgas som fordonsbränsle. Och vätgas skulle ju ge nollemissioner av koldioxid. Vätgasen kommer ju normalt sett från vatten, så, eller i alla fall om det är förnybart från vatten, och det är en obegränsad resurs. Det ger möjlighet till snabba påfyllningstider och det är energi och ger möjlighet till ett energioberoende samhälle och ett bränsleoberoende företag. Med det menar jag att det ger möjlighet för företag att faktiskt producera sitt eget bränsle. Och vätgasen kan också, förutom användas i timmertransporten, kan den också användas på bruket, på massabruket eller sågverket och i skogen. Så att det finns en viss flexibilitet med vätgasen. Och det här är vår projekt då. Vi tittar på och utvärderar då kostnader, klimatnytta och energieffektivitet med fokus på 2030 och mindre fokus på 2045, men även det tittar vi på. Och vi tittar på den tekniska mognaden och genomförbarheten för ett pilotprojekt. Och de frågor som vi ställer oss, det är dels kan bruken producera sin egen vätgas via elektrolys? Eller är det bättre med central produktion via elektrolys eller central produktion via från biomassa? Den andra gäller distribution och tankning. Var placerar man tankstationer? Hur tankar man i skogen? Hur stor tankstation krävs? Jag måste fråga er, Niklas, ser ni min den här baren också? Eller ser ni skärmen på ett bra sätt nu? Ja. Vi ser bra. Ja, vi ser bra. Jag har en bar här som lite skymmer mig. Men då så. Bra. Då är det frågan också kring fordonen. Hur mycket vätgas kräver en lastbil? Och kan andra fordon nyttja vätgasen? Så vi har försökt att ta liksom ett samlat grepp kring teknologin och vad står vi idag och hur funkar det i praktiken? Och tanken är då att vi har ett sista arbetspaket där vi ska titta på scenarier för framtiden och hur det här ska kunna trilla ut i en pilotstudie då, förhoppningsvis. Och vad har vi hittat då? Jo, vi har kollat vad finns att köpa idag, och då visar det sig att det är ganska mycket komponenter i ett sånt här system som faktiskt finns tillgängliga idag. Så det går att köpa elektrolysörer, det går att köpa tankstationer och vätgaslager. Bränslecellslastbilar finns, men de är i dagsläget för lättare fordon och med 350 bars tryck i tankarna. Och även bioproduktion för vätgas är, man kan säga att som jag förstår det så är det känd teknologi, men man har egentligen bara använt det i pilotanläggningar än så länge.
Och om vi tittar på vätgasproduktionen då, så kan man då tänka sig att producera vätgas på tre olika sätt. Det ena är med en lokal elektrolysör där man producerar vätgas på det sågverk eller pappersbruk som man tänker sig. Då har man inga distributionskostnader, men det kräver att man har tillgång till el på bruket då. Och vi har räknat fram att om man vill ha vätgas till 15 lastbilar, då krävs det ungefär 3 megawatt el, vilket är 1,2 ton vätgas om dagen då. Men fördelen skulle kunna vara då att man kan integrera det här med massabrukets på något sätt och hitta synergier. Det andra alternativet då, det är att distribuera vätgasen från en centraliserad produktion. Och då kan man tänka sig att det är producerad flytande vätgas eller att det är gasformig. Och det kräver en distributionskostnad och större volymer. Alltså vi har tittat på ungefär 70 ton vätgas per dag. Och i det fallet så ser vi då att avstånden spelar roll. Och det tredje alternativet är då att tillverka från biomassa. Återigen, där är det distributionskostnad och att vi krävs en väldigt stor anläggning. Och vi har räknat på det här lite grann och kommit fram till produktionspriser då för själva vätgasen. Och den lägsta är då ifall vi har en lokal elektrolysör. Och det blir något högre då för centraliserad produktion. Både för biogas och biomassa och elektrolysör. Och det här hänger samman med då att det blir en distributionskostnad som kommer på. Jag återkommer till de här resultaten sen. Men det här var ju vätgasens kostnad innan när den är producerad. Men man måste ju också tillföra tanken här och då blir det tankstationen som kommer till. Och en tankstation består ju utav, dels har du en vätgaskälla då som kan vara ett gaslager som du tar dit. Eller det kan vara en elektrolysör. Men sen krävs det en kompressor och det krävs ett så kallat kaskadlager med lågt, högt och högt, lågt, mellan och lågt tryck. Och sen en sorts temperaturreglering på grund av att vätgasen faktiskt blir varm när den dekomprimeras innan det får stoppas in i fordonet. Och så den här komplicerade processen då, den kräver en del utrustning. Och vi har räknat ut att en sån här 1200 kilos anläggning skulle kosta någonstans mellan 20 och 35 miljoner 2030. Och det skulle innebära då en kostnad för hanteringen vid tankstationen på 9 till 16 kronor. Och den största delen av kostnaden det är själva kompressorn. Men det finns stora variationer i det här underlaget. Så, men vi säger att en ungefär kostnad för vätgasen den ligger på mellan 40 och 60 kronor per kilo. Då. Och det här är då kostnaden, inte priset då för vätgasen. Om vi tittar på själva bränslecellslastbilen då, så ser den ut som en så här att du har en vätgastank. Du leder in vätgasen till bränslecellen. Och bränslecellen leder sin energi, elenergi till den elektriska drivlinan. Och till det effektbatteriet som man använder för att kunna hantera dynamiska laster. Så när man tittar på den här bilden. Då ser man att om vi stryker bränslecellen och vätgastanken. Då har vi i princip en elbil, en ellastbil. Så det finns väldigt mycket synergier mellan de som utvecklar ellastbilar och bränslecellslastbilar.
Och vad är det man har i tanken då? Jo, man har ju vätgas. Och den vätgasen kan vara antingen 350 bars tryck, eller det kan vara 700 bars tryck, eller man kan tänka sig flytande vätgas, eller man kan tänka sig en kombination av trycksatt och flytande vätgas som man kallar för kryokompressed vätgas då. Och mognadsgraden på de här är ju olika då, så man kan säga att 350 bar finns idag, 700 bar är inom räckhåll, medan de här förvätskade och kryokompressiva tankningen, den är inte tillgänglig än på ett tag kan man väl säga, utan det är på ritbordet eller i piloter som är planerade. Så vi har tittat på den här varianten, 700 bar, den tror vi kommer finnas tillgänglig år 2030. Och den ger ju då ungefär dubbelt så hög energidensitet som, eller ja, lite knappt dubbelt så hög som 350 bar ger då. Så det är vår användning idag. Och hur kör då en timmerlastbil? Ja, den kör ju ganska korta medelavstånd och cirka i medel 90 kilometer, och den kör flera gånger om dagen, mest under vinterhalvåret och minst i juli. Och en lastbilschaufför som kör timmerlastbil, han vill inte tanka för ofta och han vill maximera sin lastvikt. Och enligt våra beräkningar då så kommer vi fram till att det behövs ungefär 10 kilo vätgas för att köra lastbilen 10 mil. Och det skulle innebära en daglig förbrukning av 80 kilo vätgas per dag. Och man skulle vilja ha en tank helst 90 kilo men minst 60 kilo för att kunna hantera det här på ett acceptabelt sätt. Vilket skulle innebära då en tankning en till en och en halv gång per dag då. Och vi ser att tankstationen bör kunna ligga lämpligtvis vid eller nära bruket eller sågverket. Och då har vi kommit fram till beräkningarna well to wheel eller total cost of ownership. Vi har inte hunnit titta på de här klimatmässiga aspekterna ännu, men jag får presentera det jag har idag. Så om vi tittar på den lokala elektrolysen så har vi då tittat på en 1,2 ton per dag elektrolysör. Vi har ett lokalt gaslager och en tankning, och det kommer räcka till 15 lastbilar som kör ut i skogen och hämtar timmer. Det är den ena varianten. Den andra varianten är då centraliserad produktion. Då har vi en elektrolysör på 72 ton per dag. Det är en distributionscentral med ett större lager. Det kan vara utkörning av gas på lastbilsflak som vi ser i den övre bilden. Eller det kan vara förvätskad vätgas som också körs ut på flak med lastbilen till den här. Och då behöver den lokala tankstationen behöver ingen elektrolysör då, så då blir den blir billigare då. Och vad blir resultatet? Ja, så här har vi räknat på dels produktionskostnaden, lager och distribution för tankning, pumppriset det gäller för diesel, fordonskostnaden och skatt som också bara gäller för diesel. Men om man tittar på vårt grundcase då, lokal elektrolys med produktion av gasformig vätgas, då har vi alltså cirka 3, någonting kostnad för produktionen. Sen är det en liten kostnad för lager och distribution eftersom vi är nära lastbilarna eller nära tankstationen. Och sen är det kostnaden, den gråa där, för själva fordonet. Och då landar vi någonstans på
drygt 9 kronor per kilometer. Men om vi skulle ha central elektrolys med utkörning, ja, då blir det en lägre produktionskostnad, större lager- och distributionskostnad och ungefär samma produktionskostnad. Då blir det lite dyrare. Och central elektrolys med vätska, då blir det återigen billigare produktion. Ungefär samma lager distribution. Det är billigare att distribuera men dyrare att producera den här förvätskningen. Så de blir ungefär lika då för gasen och för vätskan. Sen har vi exempel för biomassa, och då har vi valt att placera våra anläggningar nära nära vår station, och då får vi inte lika hög distributionskostnad när det gäller det gasen, den gasformiga vätgasen. Men om vi har vätskeformig vätgas, då blir det en distributionskostnad där lager för själva förvätskningsprocessen som ger den kostnaden då. Men vad man kan säga om den här sliden är också att det här svarta strecket, den ska indikera vad kostar det ifall vi har motsvarande lastbil 2030 på diesel. Och så vi ser att vi ligger ganska nära för en flertalet av den här alternativen vad en lastbil, vad en diesellastbil skulle kosta dem. Sen har vi gjort ett jämförande med lite olika känslighetsanalyser. Och det man kan säga är väl att om kostnaden för kapitalkostnaden skulle minska med 25%, då blir det något billigare. Men den stora vinsten, den skulle vara om man kan ha, som i det här caset då, avsättning för syrgas och bruk med överskottsel. Då kan vi få en lägre kostnad för vätgasen, och då kan det bli ett vinnande koncept. Annars så ser man till exempel om man har en överkapacitet utav själva tankstationen och lager på den, vilket ger en mer flexibilitet, så ger det faktiskt också en lägre kostnad jämfört med grundantagandet. Ja, och sen är det om det är en lägre investeringskostnad för bränslecellsfordonet, då blir den här gråa delen lite lägre. Och ja, då, det blir givetvis en lägre kostnad det också då. Ja, så där håller vi på och ska reda ut det här, eller jämföra då med diesel och olja. Och vi ser att ligger oljekostnaden på $100 per fat, ja, då blir det billigare med vätgas. Och ligger den på 75, vilket den väl nästan gör i dagsläget, då är det ja, ungefär lika dyrt. Det var det jag hade tänkt att säga idag. Jag har inte tänkt att presentera några slutsatser eftersom vi fortfarande är i en, så att säga, har lite preliminära data. Så att jag tackar för mig där. Stort tack Anders, och även stort tack Olle. Som ni ser så är det, ligger de här projekten parallellt och angränsar ämnesmässigt. Då Olle, skulle jag vilja be dig slå på kamera och mikrofon. Vi ligger några minuter efter tidsschemat, så att jag tänker att vi har tid för en fråga var, som jag tänkte snappa upp från chatten innan vi lämnar över ordet till paneldiskussionen, som jag skulle vilja ge den tiden som den förtjänar.
Och först en fråga till dig, Olle. Jag såg att ni har haft lite diskussion här i chatten om lastkapacitet för timmerbilar. Så att jag skulle vilja ställa frågan om andra bränslen som ni kanske har funderat över i studien men som ni inte nu tog upp. RME var en sån som lyftes i chatten. Det finns ju etanol exempelvis för tunga transporter. Hur har ni tänkt och resonerat kring de frågeställningarna? Ja, alltså det finns ju ganska mycket, som jag sa, det finns ganska mycket olika alternativ. Så vi hade ju en specifik punkt på i projektet då vi diskuterade tillsammans med våra partnerorganisationer och partnerföretag vilka som skulle komma med i den slutliga analysen. Och då blev det de här tre. Och jag menar, för det med HVO är ju som att det är ett drop-in bränsle och att LBG såg som kanske någonting som var lite mer så här up and coming. Och poängen var att vi ville ha alltså ett ganska kompakt, ganska få alternativ, men samtidigt som spänner över en ganska stor bredd i form av hur mycket omställning det krävs. Liksom. Så HVO, inte så mycket omställning alls, bara stoppa in. LBG, lite mer omställning, men hyfsat likt batterier, men ganska stor omställning systemmässigt. Och då var det de där tre. Men absolut, jag tycker det är intressant att bredda mer. Och vi också, som man kanske märkte, så vi tog ju med bränslecellerna och elvägarna i vår kvalitativa analys som vi liksom gjorde löpande och även elektrobränslen och sån grej som jag skulle kunna tycka är intressant att räkna på också. Ja men jättebra. Så en liten komplettering då kanske i Triple F för att utveckla studien. Jag tycker. Intressant. Då Anders, har vi fått en annan fråga och det berör ju de här kostnadsberäkningarna annat som du tog upp, och det är kopplingen till stålindustrin. Vi hör ju väldigt mycket om Hybrit och H2 Green Steel som ska tillverka fossilfritt stål. Hur ser du på synergin kopplat till de här projekten exempelvis? Ja, det är ju klart att det skulle finnas stora möjligheter till synergier mellan de projekten, beroende på också hur man väljer att laga sin vätgas i Hybrit och Green Steel då. Så det tror jag absolut att det finns möjligheter till synergier, speciellt i norra Sverige då. Det finns ju flera sektorer som där vätgasen kan komma in och där det kan finnas möjligheter till synergier. Till exempel flyg som en möjlighet framöver. Är det här någonting som ni kommer utveckla i fortsättningen i projektet? Jag tänker just kopplat till de här synergierna och kostnadsbilden, hur det kan påverkas och så vidare. Vi har inte vi kommer att titta på så att säga sammanräkna ut efterfrån vad vi har. Man kan spekulera liksom kring de här introduktionen i andra sektorer och så, men det blir väldigt svårt att räkna konkret på det, så att vi kommer väl att nämna det i rapporten, men inte göra någonting kvantitativt av det helt enkelt. Toppen. Tack. Jättetack Anders och Olle. Ni kommer ju hänga kvar.